Och tittar vi då på de två tydliga regeringsunderlagen, och här ingår ju Vänsterpartiet, inte i regeringssamarbetet men i regeringsunderlaget, så får då den styrande sidan 51 procent. Då backar man med fyra, och det är precis lika mycket som den andra sidan ökar. Men eftersom Liberalerna faller ur riksdagen så innebär det att det skulle, om det vore val idag, bli ett dramatiskt skifte i svensk politik med Ulf, Ebba och Jimmy som skulle ta över styret av Sverige. 175 mandater ger majoritet i riksdagen.